Precis. Vad är en solidarisk handling? Först och främst vill jag bara tacka för att jag får vara här och prata om ett så viktigt ämne. Då. Nummer två så vill jag säga att våra företrädare har haft problem med det där begreppet. Det är inte bara jag som säger det. Jag tycker att vi har haft ett Sverige som har varit mentalt handikappat. Sitter du cancersjuk i din gamla skruttiga hörnsoffa så menar vi på att då är det bättre att komma ut och leka med oss andra i en vardag som kan uppmuntra till att ta fram det sista du har. Hur ställer du dig till internationell solidaritet? Vi står inför en enorm flyktingström. Och i det läget tycker vi att det är bra att vi öppnar våra hjärtan. Inte kanske på vid gavel, men lagom, som vi säger. Vad innebär då lagom? Ja, 23%. Det kommer att bli dyrt. Det kommer att bli väldigt dyrt. Det kommer att svida i våra pungar. Men vi måste öppna våra hjärtan. Öppna våra hjärtan för en arbetskraftsinvandring. Vi får klippa bort det där sista bara. Kan jag få ta om det där? Att det kommer att bli dyrt. Vi kommer att behöva offra en del för att ta in de arbetsföra flyktingarna. Är du solidarisk även privat? Jag har genomlidit en del saker i mitt liv. Oj då. Nu var det något som kicka igång där. Nu kommer det. Nu bara kommer det. Låt det komma då, för fan. Jag har hållit inne så jävla mycket. En medmänniska. Med känslor.